Hej hej. Jag får inte gå ut. Jag får inte min månadspeng. Och jag försov mig. Jag gick inte till skolan för att jag vaknade klockan 13:40 och vi slutade till klockan 14:25. Sista lektionen började klockan 13:20 så han inte. Så jag fick inte gå och vara ens idag. Imorgon får jag väl be han komma hit. För jag får inte åka till han på 2 veckor. Inte åka överhuvudtaget tror jag. För 2 veckor. Och jag måste börja sköta mig igen. Vilket jag antar att jag inte har gjort. Varför jag inte gjort det vet jag inte. Jag har bara inte blivit så. Och då orkar pinna. Det känns som inte hon vet sig heller. Jag målar naglarna i alla fall. Fast nu ser man inte vad det är för färg på grund av kameran. Ja, det gör jag. Vill du komma och säga hej? Nej. Och jag vet inte vad jag ska göra. Men vi får höras. Jag ska framföra.